roligt att vi har två bottar med oss också. Det här kommer gå hella bad, så du vet. Nej, springer mot sig. Eller av med det. Ser inte så ut. Det är bara en här. Zone C. Så bytte jag sida precis. De var två på mig. Ja. Jag hade kunnat ta dem när de inte bytte sida. Det var det jag tänkte göra, men... Alltså. You lost zone A. No. Zone A. Yeah.
får slå dem ojämnt så att det gick inte blocka båda samtidigt. Wow. Den enda som är bra är Borken. Ja, eller han är typ för aggressiv. Det är det som gör att han... Precis. Varför får Black Cryon göra sådär? Jag fattar inte det där. Fucking deflekta när jag vet att det slår på fucking Borken. Alltså han gjorde crushing counter. Nej, gjorde den här sidan heavy. De gankar, det är lux alltså. Precis. Tar de A. De är fortfarande tre på första C. Zone C. Berserker är död. Oh wow. Och så på en revenge utav det där också, nice. Your team is wow. Your team rallied. I mean, I saw.
Nu skojar jag block åt det hållet alltså. Du, uppehåll dem där. Jag ska ledga dem här, Martin. Eller försöka jag då. Du måste bara hålla en zon i alla fall. Hur fan var den? Vänta, det är inte bara du, jag Martin. Det roliga var att munken lämnade när jag gjorde min execution på. Nej, men alltså innan. Munken var ju bort nu, ja. Ja, för de andra två suger dasa. Nej, det gör de inte. Det gjorde VPN och Borken gjorde på mig hela tiden. Munken också. Nej, men det är bara att din är mindre predictable. Eller predictable, så är det. Ja. Oh. Nej, jag ska köra. Borde det samma sak nu? Det är typ dit man alltid går nästan. Det är så jävla fult, tycker jag, Martin, när man inte kan dra ner någon med den här jävla grejen när man kastar på dem. Jag vill skriva hur, alltså...
Det skulle inte vara så jävla broken med tanke på att du får bara in en guard break. I och för sig så om du får in en guard break så kan du bara ledge honom, men alltså... Ja, jo. Det är en bot, Martin. You captured zone A. Lost zone C. Måste vi upp till A också. You captured zone C. Jag dodgar när man har. Zone A. You captured zone C. Jag fick en blockerboss från två håll. Vad fan ska jag göra? Lost zone C. Det är det där jag fick. Jag fick båda centurin och fucking bort. Wow. Köker eller vad? You captured zone A. Okay. Att den heter I Eat Humans. The fuck. Ja, det är en som heter I Eat Humans. Nej, det är han som kör Black Friar.
Alltså den här jävla BP:n alltså. You lost zone C. Jag försökte cancella den, men nej. You captured zone A. Det är alltid slutet utav 100 år för när jag laddar upp alltså. Zone C. What? Okay. Du skojar med mig. Wow. Det där är fucking BS alltså. You lost zone C. Han borde fan ha blivit träffad av mitt jävla slag där alltså. Det är fan sjukt att vara en bot. Eller om det nu var en bot. Ingen aning.